Mera bruk i baljan, boys! Mera bruk i baljan! Konditori Mecka som ligger där de här gubbarna står och glor nu då, va? Som ni ser. Hej hej på er! Då passar Errol på att hoppa upp och ta på sig gamla dimbyxor och en kavaj. Utanför akuten öppnar Dimbosven dörrarna ur, hoppar Errol och säger tack för skjutsen. När man svimmar någonstans får man gratis ambulans. Han fyller också år idag. Har vi två, men då får vi köra 8 hurra då. Hurra! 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 Nu ska vi gå vidare ner mot Evert Stig och då har vi två stycken med här som jag tror att ni hittar vägen. Det är nämligen döttrarna till Evert. Som går till Evert och jag ska dit och ta mig en dröm. Det klirrar muntert. Det var väldigt vad den där grann var ful som då tittade långt. Ja, du är en så jävla grann du heller säger han. Och andra grann inte klädde den. Sanning Asura, jag har varit ute och åkt med dig. Bakom mig har vi Tidaholms enda loge, enda huset som är utav Riksantikvarieämbetet. Och 1971 flyttar Aron Nordstedt till Falköping. Vi släpper böta om de inte spelar en Medusa idag tycker jag. Då skulle polisen gripa in. Då sneglar han på det, sen tar han den andra semla och var inte det fräckt. Tack ska ni ha! Hur har det varit idag? Det har varit fantastiskt. Jag har gått rundvandringen och det var väldigt mycket trevliga minnen från sånt som jag har vuxit upp med tidigare. Helt fantastiskt, jätteintressant och roligt. Och sen när man inser att det finns en bakgrund, att det är verkliga händelser och verkliga historier bakom. Jag trodde att han hade suttit på sin kammare och kanske hittat på, men att det här var på riktigt. Det är ju jättemånga låtar jag tycker är bra, men Maskros tycker jag är bra och jag tycker även Termosen är bra. Hakan. Ja, det är bra. Hakan ja. Glömmer vi inte. Har du någon favorit? Kanske en lite mildare midsommarnatt tycker jag ju. Ja, den är fin. Hur upplevde du detta? Jag tyckte det var väldigt trevlig vandring och Per Wahlström är ju alltid väldigt underhållande att lyssna på. Nej, men det är ju en fantastisk marknadsföring av Tidaholm också med personer som inte hade kommit hit annars. Men som har kommit långväga ifrån. Jag var på torget i förmiddags och det var folk från Norge som hade kommit enbart på grund av Eddie Medusa. Jag tror den längsta hade kommit från Narvik. Ja, det är fantastiskt.